Som sagt, Steven Dars heter jag och jobbar på E-hälsomyndigheten sedan april i år. Relativt nyanställd, precis som många av mina kollegor. E-hälsomyndigheten drabbades av ett beslut förra året om att stora delar skulle flyttas till Kalmar. Jag är en av dem. Jag har bott där nere i snart 30 år. Men innan dess så har jag bott både på södra och norra sidan om Stockholm och faktiskt bott i Flämpan. Under ett halvår. Jag har bott i Vårberg, Vårby gård och lite sånt också. Men Kungsängen kan vi väl säga. Det var där jag växte upp. Innan jag började på Hälsomyndigheten så har jag jobbat 9 år på Regionförbundet i Kalmar. Där vi testade en federationsmodell. Jag har lite projektfolk med mig här idag. Från den tiden vi körde något som heter Barnhälsodatapiloten som byggde på en Samhäll 2-federation. Och innan jag började på Regionförbundet 2008 så var jag på landstinget i 20 år. Så att det är det som är min bakgrund. Som ni ser så står det säkerhetsskyddschef där uppe. Och den titeln fick jag nu bara för ett par veckor sedan. Och det är väl en konsekvens av att egentligen av sommarens och höstens diskussion om rikets säkerhet och myndighet och så vidare, att vi faktiskt behöver klassificera information utifrån fler aspekter än vad vi kanske har gjort hittills. Vi behöver verkligen fundera på vad är det för typ av information som vi lagrar aggregerat och vad kan det då ha för betydelse för rikets säkerhet. Vi började kika lite på vilket ansvar vi hade ur de aspekterna och insåg att vi behöver en säkerhetsskyddschef. Så det handlar alltså om rikets säkerhet. Jag är dessutom då tillika säkerhetschef. Det innebär att jag har ansvar för brand och larm och lokaler och sånt. Men den absolut största delen är informationssäkerhet som jag också är ansvarig för. Och det är det som vi ska prata om idag. När jag började i april så var min titel säkerhetsansvarig. En titulatur som jag ogillar. I allra högsta grad, för det är styrelsen som är ansvarig, personuppgiftsansvarig. Och sen är GD och sen följer linjeansvaret ner till varje enskild medarbetare. Dessutom var placeringen på avdelningen för digitalisering. Styrning av säkerheten måste skötas utanför IT-avdelningen eller digitalisering. Däremot så är det mycket av åtgärderna som görs inom IT eller digitaliseringsavdelningen. Så det blev det första att åtgärda och där är vi nu. Från och med 1 november så tillhör en annan avdelning som heter verksamhetsstöd. Som är mer att likna vid en stabsfunktion. Vad gör då E-hälsomyndigheten? Ja, vår uppgift är då att leda regeringens initiativ inom e-hälsa. Och erbjuda kvalitetssäkrade tjänster till professionen och privatpersoner. Vårt uppdrag styrs av regleringsbrev. Vi har e-tjänster till kommuner, landsting och apoteksaktörer. Vi har också en del spännande utmaningar framför oss. Vi har i förra veckan fick vi beskedet om att titta på en förstudie om en nationell läkemedelslista. Ett projekt som kommer att, om det nu genomförs, vilket vi tror, ligger på en fyraårsplan, 4 till 5 år, och en budget därefter kan man väl säga då. Vi tittar också på andra, vi har också andra utmaningar framför oss, till exempel det här med e-recept i Europa, att spanska medborgare ska kunna få ut sitt recept i Sverige, och tvärtom förstås, och det är inom hela EU. E-hälsomyndigheten ligger under Socialdepartementet och är den nationella noden för e-hälsa. Vi har alltså nationella eller internationella kontakter med motsvarande organisationer i de andra EU-länderna. Och det jag kommer att fokusera på, inte bara här idag utan överhuvudtaget, det är ju e-hälsa och då säker e-hälsa. Så är det. Om vi ska klara av att nå e-hälsomålet till 2025,
då påstår jag, det här är mina egna ord, för att se om det är någon som säger emot mig, men om vi inte sköter informationssäkerhetsdelarna, då kommer vi misslyckas kapitalt. Det finns inte en möjlighet att vi klarar e-hälsomålet utan att aktivt jobba med informationssäkerhet. Från början genom alla processer. Vi får inte missa det någonstans. Vi måste också förstå att säkerhet är inget eget spår som man gör eller driver vid sidan om, utan det måste in i verksamheten. Det får inte ställas mot andra värden. Man kan inte välja den e-tjänsten eller säkerhet, eller det vägvaget eller säkerhet, utan det är liksom både och. Det ska med från början. Oavsett om du utvecklar eller anförskaffar, alltså köper in, så måste du ha med säkerhetskraven från början. Ja, och vad är det då för tjänster som vi tillgängliggör för verksamheten? Ja, som jag sa då, så har vi kommun, landsting och apoteksaktörerna och även invånarna. Och det är överlag så är det ju e-recept det handlar om. Förskrivning av e-recept och expediering av e-recept. Det finns andra tjänster också, och invånarna har ju någonting idag som heter Läkemedelskollen som delvis ersätter det här fina lilla papperslappen som man hade i plånboken förrän, som man aldrig hittade, högkostnadskortet. Och sen är det ju här med säkerhet då. För det är ju känsliga personuppgifter. Det är alltså uppgifter som talar om vad vi har för typ av hälsostatus. Och det är alltså känsliga personuppgifter. Men vad innebär det egentligen? Och hur bemöter vi det? Jag tänker så här att jag har under ganska många år jobbat med informationssäkerhet och sett ganska mycket beslut, styrande dokument, policies och riktlinjer och anvisningar som i de allra flesta fall inte följs. Ledningen förstår inte vad det är de har beslutat om, och det tillsätts heller inte resurser att göra det som ska göras. Så mitt mantra är att det här måste ske i takt med att man också får resurser. Man behöver faktiskt gå från ord till handling. Och man måste få in det här på riktigt i verksamheten. Och för att få in det i verksamheten så handlar det inte bara om att ställa krav så här och så här och så här ska ni göra. Utan man måste också ge vägledning, stoppa in lite extra resurser och hjälpa dem på traven. Vi har förstås också lagar som driver på säkerheten. Jag tänker inte rabbla upp alla, för det blir väl ett hundratal lagar i princip. Men i maj nästa år så, förutom dataskyddsförordningen, så har vi också NIS-direktivet som resulterar ytterligare en lagstiftning utöver de lagarna som vi då redan har. Det här med SAMI och säker åtkomst, det ställs ju en del krav, inte bara tekniska krav utan också organisatoriska krav. Och det har pratats lite grann om referensarkitektur. Man kan säga att för att komma med och bli medlemmar i SAMI så förutsätts det att man faktiskt har en referensarkitektur eller en tänkt liksom systematik i hur man jobbar med sina IT-system och säkerheten i de här bitarna. Och då tänker i alla fall jag så här, att när vi nu kravställer från e-hälsomyndigheten att vill ni komma åt våra tjänster så behöver ni lyfta er till den här nivån, och då blir det vägledande, normerande för hela den här sektorn att vi faktiskt höjer vårt säkerhetstänk, och det tror jag också är en absolut nödvändighet. Inte minst om vi lyssnar av sommarens och höstens resonemang på ledningsnivå när det gäller just säkerhetsarbetet. Det har funnits en del utrymme till förbättringar, kan man väl säga. Och de här pilarna där nere, det är ju förstås en ganska klassisk bild på systematiskt informationssäkerhet. Där det handlar i grund och botten att identifiera eller kartlägga, klassificera,
göra sin riskanalys, åtgärda det man kommer fram till och följa upp att det blir gjort. Och sen så snurrar det här på. Och det här är, alltså det här är mantrat. Det är just de här momenten som måste in i verksamheten för att det ska bli skillnad. Det räcker inte med de här styrande dokumenten och riktlinjerna, utan det är människor som måste göra någonting. Och det är det här som ska göras. Vad är då säker åtkomst? Ja, vad informationssäkerhet är, det har ni ju säkert ganska bra koll på, att det är de här fyra aspekterna: konfidentialitet, tillgänglighet, riktighet och spårbarhet. Och då tänker jag så här, att om vi pratar säker åtkomst om de här fyra aspekterna, så ska man kunna lita på att det är endast behörig person som har åtkomst till din info, det vill säga konfidentialitetsbiten. När det gäller tillgängligheten så ska du behöva lita på att informationen finns tillgänglig där du behöver den. Riktigheten, förstås, ska du kunna lita på att det du ser är sant, att den inte är förvanskat på något vis. Och förstås spårbarheten, du har rätt att veta och kunna följa upp vem som har gjort vad, när och varför. Så att för mig är säker åtkomst de här fyra aspekterna. Om man då bryter ner det till E-hälsomyndighetens säker åtkomst och det här med federationen Sambi, så handlar det egentligen om att vi ska få in våra aktörer i en tillitsfederation, och vi litar på varandra, och det kan vi ju göra tack vare att vi blir tillitsgranskade och vi vet när man har blivit godkänt att man har rätt säkerhet. Och vi får också en plattform för säker åtkomst som vi som är en del av Sambi, och det är en hel del diskussioner om olika protokoll och teknikaliteter där som jag inte tänker gå in på närmare, men det är de anpassningar som en del anpassningar som behöver göras. Ja, hur är det nu med Sambi? Ja, att det står för samverkan för behörighet och identitet. Det är ju det som är själva initialerna i ordet Sambi. Och det bildades då, jag är lite osäker på året, men jag tror att det var runt 2012-13. Ja, jag tänkte precis säga det. På initiativ av E-hälsomyndigheten, Inera och Internetstiftelsen. Och vad som hände där var att man såg behovet av en gemensam nationell infrastruktur för den här sektorn, hälsa, vård och omsorg. Och visionen är att kunna erbjuda säker och effektiv åtkomst till alla aktörer inom hela sektorn. Och att samverkan bygger på tillit, det vill säga att man litar på de anslutnas inloggningsuppgifter. Och för att kunna få kontroll på de här bitarna så krävs det en federationsoperatör, och det är själva Internetstiftelsens roll i de här bitarna. Vad har vi då för planer? Nu ska vi se. Vi tar det där. Vad har vi då för planer för? Jag måste se. Där kom den. Vad har vi för planer för de här bitarna framöver? Vi tänker ju att det här är en infrastruktur som kommer att hålla över tid. Och det innebär inte att det vi gör idag är exakt samma som det kommer att vara om 5 år eller 10 år. Utan det kommer att behövas en aktiv förvaltning hela tiden, som också förändras i takt med att det blir fler och fler anslutna. Vi tror att det här är en federationsoperatör som kommer gälla för hela sektorn, och det är det som vi kommer att jobba för.
Vi tror också att vi behöver utveckla den så att den fungerar på flera plattformar och flera enheter. Och att du har möjlighet att komma åt informationen förstås, inte bara från datorer och webbläsare utan från plattor och mobila enheter och så vidare. Det bygger på samverkan och delaktighet. Den som går med i Sambi ska känna att man har möjlighet att vara med och påverka. Man ska kunna få sin röst hörd. Man är en del av Sambi och kan då också vara med och påverka utvecklingen. Och det måste förstås hela tiden vara en kontinuerlig utveckling. Och då finns det en organisation. Det finns både referensgrupper, arbetsgrupper, tillfälliga grupper och en styrgrupp för Sambi. Och jag tänker att det här är den mest hållbara lösningen för sektorn och den som kommer så att säga att lyfta säkerheten i hela sektorn till slut. Och det är vi tillsammans som är Sambi. Det är inte någon specifik myndighet eller organisation utan det är vi som är Sambi. Och sen är det inte så himla lätt kan jag säga att bli godkänd i Sambi. Jag började i april i år och då var vi inte godkända utan vi höll ju på att bli granskade och fick skicka in en hel del kompletteringar. Vi hade ett ledningssystem på plats. Det sattes i december förra året. Men att kunna bevisa att vi faktiskt gjorde rätt saker och kunna påvisa att vi jobbade med klassificering och riskanalyser på ett systematiskt sätt, det var inte det lättaste. Och det var en nyttig läxa att gå igenom den här tillitsgranskningen. Det förde också med sig att vi insåg att vi behöver på ett tydligare sätt än vad vi gör idag få in det här med informationssäkerhet i den ordinarie förvaltningen. Så det var en komplettering som vi var tvungna att göra för att bli godkända. Och den förändringen var egentligen den här klassiska modellen att vi måste årligen så att säga klassificera, riskanalysera, följa upp och åtgärda. Och sen la vi in det i våra olika förvaltningsobjekt. Och vi vet också att vi kommer bli granskade exakt på de här delarna om ett år. Eller ja, om ett år exakt är det nästa höst. Och när vi hade kompletterat med de här bitarna så blev vi då godkända i somras. Och från och med vår nästa release som är nu i november så är det då möjligt för aktörerna att ansluta sig till den här plattformen för säker åtkomst. Och man har ungefär 1,5 år på sig. För nuvarande release upphör då att gälla i maj 2019 och då måste man alltså ha gått över till säker åtkomst. Men hur går det till då? Vilken hjälp och vägledning finns? Ja, det finns ju många olika sätt. Ett sätt är att titta på vår hemsida. Vi har tagit fram en särskild vägledning som fungerar för alla aktörer, både på vårdsidan och apotekssidan. Om ni funderar på var ni ska börja så kan ni titta där. Man kan också kika direkt på Sambi. Det är delvis samma organisation. Vi har försökt att angripa det på ett lite annorlunda sätt. Vi har också aktörer här ute som gärna agerar ombud som hjälper er på vägen mot att bli godkända Sambi. Ja, det var vad jag tänkte säga. Frågor? Nej, nu så. Den här tidplanen då, maj 2019, innebär det att jag som vårdgivare då, efter maj 2019 för att kunna skicka recept och till exempel se läkemedelsförteckningen så måste min organisation vara medlem i Sambi och systemen, e-tjänsterna vara anslutna? Ja.
Vi bara har det förtydligat. Ja, men det är förutsättningen. Så är det ju. Ska man komma någon vart och faktiskt göra skillnad på riktigt, så måste man börja ställa kraven någonstans. Och det gör vi nu. Fler frågor? Vänta. Hej, Mattias heter jag. Jag undrar lite grann, är det ni som är federationsoperatör eller ser någon annan i sammanhanget? Nej, det är inte vi. Vi är en service provider, alltså vi tillgängliggör e-tjänster, utan det är Internetstiftelsen som är federationsoperatören. Ja. Tack så mycket.